Ska jag göra tavlan? Ja, visst. Gå loss. Nej, inte för helvete! Nej, softa. Inte rengöra? Nej, inte rengöra. Ni behöver fler papperskorgar. Jävla stämpel, alltså. Kolla på. Kolla. Vem? Städan, kolla. Vem då? Kolla då. Kolla innan han försvinner, kolla. Vad i helvete? Jag tänkte städa. Mitt i natten. Då stör jag ingen. Kan du komma in? Visst. Du arbetar sent själv. Ja, då blir det så. Natten i tankarnas tid. Den inre upplysningen. Var kommer du ifrån? Persien. Iran? Nej. Persien. I Persien har vi ett mycket gammalt talesätt. Den som går för långt från äpplet riskerar att hitta en spindel när han kommer tillbaks. Jag är ju städare. Ja, fan, han är iranier. Ja. Han blev skitsnäll när jag sa iranier. Han är från Persien. Oh, fan. En jävla skillnad. Jag känner igen er på något vis. Jag städar på din arbetsplats. Ah. Ja, just det. Aram Brasai. Norlander. Viggo Norlander. Stridsmannen, Viggo, från det danska ordet för strid, Vig. Det var du kan. Tack. Ni är en mycket vänlig människa. Ibland måste man flytta fokus en bit för att komma åt det man vill.
Good cop. Bad cop. Kaffekopp.